Hockeyallsvenskans highlights presenteras i samarbete med Svenska Spel. Det är svårt och ingen pucktempo heller. Men här får man Berger ändå. Och det är ett jätteläge i mål! Det är Selin! Sebastian Selin! Men Persson klarar ut det där och han gör en jättetabbe. Boys Rotefall då. Till det är Berglund igen. Bra krigat här bakom mål av Daniel Örn. Ja, nu har de otrolig press. Han får inte tag i pucken i Antuna och det är nästa i mål. Han gör en fräckis. Ja, snyggt. Fantastiskt. Ljunggren. Här blir full fart. Alsing går på mål. Backen. Och det är mål! Nej, det är stolpen. Förlåt. Oerhört nära. Smygandes. Per Hallin framför mål. Westin. Här har vi Hallin då. Och det är stolpen utsidan. Det är helt fel. Bernhardt får inte tag i pucken. Oj, han kan komma en gratis chans då. Det är Vedin. Kommer helt fri. Han lägger in den till 2-1 för Timrå från absolut ingenstans. Haga stormar fram. Lindgren. Och lägger in en farlig puck där. Och det är Marklund precis som... Haga täcker bra idag. Emil Larsson bryter in på mål. Och så åker hjälmen av. Och det kan inte vara mål det där. Så är en Timrå-spelare som har tappat klubban då. Ore. Och det är jättenära att han kan styra in på Ore i mål där. Och kan ha väl pucken och... Ja, Bernhard har varit lite osynlig idag. Alltså desto mer synlig. Ja! Mål! Precis när jag säger det. Ja. Örn. Här har vi skott från ljus i mål! Det är det lösaste skott. Sarjut som gäller nu för Timrå. Det kan bli en farlig styrning. Och det är en retur igen. Selin! Ore i mål. Han på banan i slutet och Timrå kan hålla undan och man gör det väl förtjänt. Absolut. Jag tycker bara att lyfta på hatten. Adam Ore är en av matchen.